Årfjellet heter det her. Storvik og Årfjellet. Ikke Lekangen, det lenger oppe. Vi er i alle fall på vei mot Saltstraumen og skal besøke den, og så skal vi inn til Bodø.
Men jeg skal nå utover Nordfjorden mot Saltstraumen. Utover den mot nord, og så skal vi litt innover mot øst. Jeg ser den andre Nordfjorden I dag. Det ikke verst. Det har vært jo fine billetter selv om det litt grått. Det ser jo lysere ut lenger oppe her nå. Det fint, veldig fint her I Nordfjorden. Jeg kan finne henne. Skal bare laste ned den ruta. Først skal vi til Saltstraumen før vi skal til Bodø. Inn gjennom vakre Nordfjorden her det jo fint uansett hva det Vi kommer jo da inn her nå mot høyre, og så skal vi komme da inn fra sørsiden av Saltstraumen. Det blir flott.
lite små regndroppar där, men vackert här ute I änden av Nordfjorden och här heter det Skånland. Och det är klart att den tidigare centralbankschefen Hermod Skånland, han kommer härifrån. Vi ska in över fjället här, ska vi känna? Ja, då ska jag ha den där I just in case. Ska jag vänta? Så ska jag finna den när den får lasta ner. Vi ska över detta värsta fjället här ifrån Skånland. Så ska vi komma ner över mot sörsida av Saltströmmen om inte så länge. Detta heter ju då Skånlandsfjället. Och så kommer vi nu mot Vånäs och Fjällvika. Och in till Tuv som då ligger syd för Saltströmmen.